Tjena, tjena. Hej. Hej. Tjena. Hur mår du? Jo, fint. Lite trött. Är du trött? Ja, lite halvt. Hur kommer det sig? Nja. Har du inte sparat all energi tills du kommer in här till oss? Ja, men jag kör extra energi. Ja, du har lite extra som du kan sätta på nu. Ja. Ja. Vad heter du? Johan Jonsson. Vad tänkte du sjunga? I want to break free med Queen. Okej. Ja, det är ju en häftig låt. Stor låt. Ja. För en megaröst. Får jag göra Quincy glad här? Ja. I want to break free. I want to break free. I want to break free from your lies. You're so self-satisfied, I don't need you. And God knows I want to break free. I've fallen in love. I've fallen in love for the first time, and this time I know it's for real. I've fallen in love, and God knows, I've fallen in love. Jag måste vara ärlig, alltså. Det låter mer som man dricker massa öl och fotbollskörgrejer. Det känns som att musikaliteten låg ungefär på folkrace-nivån här också. Ja, det värre, alltså. Ja, tack för att du kom. Ja, tack. Ha det gott. Hej, hej.